Hein Mortensen, borgarstjóri í Havn, vantar sér ein ólasøku út í góða gamla slæm. Hann sýr sér rokna við nekvun ólasøkugestun og góðun stemningi, tó ikkje svo stórun hópsamlingun at að bíla. Hein Mortensen, hetta sindri spesiella tugir. Vi tar við hugsa det. Hälsliga stövna och allt här vid covid och ja. Och det tingne och festivaler för självständigt har valt att lösa är eller Elusa och men här alla söker hem har valt att hålla fast vi och jag räknar med till Flores som näkvi glad för det har Shelton do vid kontroversiellt om det så hade det stäst. Jag hade det stäst att det gör det här men kanske förklara sin bakgrunden här och hur ser vi annars vi alla söker mån till programmet ser rätt normalt ut det som jag ser alltså. Ja, det stämmer. Jo, det är rätt att det var en avgörning och inte minst nu coronatiden är och alla de utmeldningar vi där som jag finns och det var G-festivalen och så var det eisen i sommarfestivalen och stävnena, goa stävna och lästa stävna och goa stävna. Men hade jag bara således att kan vilja vi för framma. Vi hade nog bara vägen samma åker tid. Men alla saker ville vi halta. Och så är det i hver form vi vill göra det här då. Så har vi haft samrådningar när vi har en myndlagar om i civilskiftena. Men vi har hållit själva att i formen som vi själva sett avlagsökarna och i skrånne som du kanske vill se ägstna. Så är hon är akkurat det samma som hon alltid är. Men vi röjna kipa det att sin det annorlunda så att säga att det inte samlas öljande folk av en och sted. Och det har sett att det är midnattssanger som ofta är det mesta än 15-20 folk som kommer samman. Det har vi inte fyrkipat av som kommuner. Det har sett att vi kommer inte att ha sankhäfter, vi kommer inte att ha hattallare och ta ett dödgrupp. Vad händer att du inte svär på? Du vet inte hur teknikerna är det att det är att ha dina telefoner och som då kanske alla flesta tjänster åt honom det. Och så var det tilltag som är nere i Vågsbål. Där man tar sig om det här tilltaget är samlade om också en 4-5 tusen folk. Och det har vi sagt att det här är så icke frågor och fri. Och det här skulle vi ha en liv i alla fall. Så det här var heller inte och så skallar så. Det här var lukka helt nio. Skallar tror jag som vi hade kvar i, ja, jag vill säga, ja, tusen bötene var det här samman för äldre och upplevde det som vi är. Det här var så heller inte. Men det som vi så har gjort. Är att vi kommer att ha Vågsbotten som det är, vi har akkurat byggt Vågsbotten sin ruta träd. Vågsbotten kommer att ha vi imenskån tilltökån, harmoniker, tonlighter och medstöjning och allt det sociala och detta. Och själv Vågsbotten tar sig ägstna, efter nödvändigt på att stå. Här är det söletork av imenskån slä. Och så tar trappan som vi brukar alltid. Och jag har alltid själv att trappan vill gå. Här kommer upptrackning att snövera i muskon. Och här är det näck för bötterna i snö. Det är det som vi röjnar att se en lång snögg vin. Och så flyttar vi dock här ner i Vackle. Vart utanför i Rahusen. Till sagt här vid att sätta näck bor upp. Och så vi kommer att bruka själva trapporna till en scen. Så att säga, vi tar vara tonlike och imislike av upptrackan här i snö. Arne hade vi hepan ett störst tält hepan av stora paddel, det var ju så inte helt det. Men utrus ligger det här att röjna kom alltid till, jag vill säga att om vi hade fyr, kan man säga om man nian ett finstanskröte, hälsa i på och ganska stundre sättas nier, få prat och sådana. Det är det som vi röjna får fram att det. Och när vi tog sig en sån senast vi hade avlösökna och i sin nekva tonlajsen, man fick sig oro, man visste inte vad du skulle hälsa på folk, man visste inte vad kvar säger. Så här råknar vi att vi kom att få några god ting. Vi få några framåt som vi förrigare kände för att komma och undersöka. Vi kände att hälsa på viner och sådär, gamla viner och allt sådana. Det hade jag aldrig hundrat. Och så kom vi färre nian efter den finstanskröte. Lugga nian till Steinatun och lugga nian Kjellrörelse. Och här lugga som är aktiviteten nian efter. Och så om man ett torskott i eisen tar vi på perlerna och rensa roje. Så här är något ting och det här vi är själva runt om det här. Men som vi nämnde ett av tre att vi röjna gör öllanäck för bötterna i eisen.
vi upptrackarna av nekon ymskosle och heter allt outshapes för bött upptrackarna av trapporna upptrackarna här att han fyrre och så upp i gräsagär här har vi ju en scen där uppe så här kommer vi till att ha nekon upptrackarna vi fyrre bött och som du har sagt i scenen och i skrandresen så vi hade det god növn vi får vara part av det. Det kanske näka så folk ösn här var långst efter nu att man fär förlundligt här en festlighet att man att det blir sån här nya stångt så länge att du och ja är pura samtidigt här att jag hade vi tror inte till det nu och att man allt det som är ärligt till hade det chillat att det kom så länge men alliga väl och isna tunneln så på kronan i fär nya center och tror torra vid rymda väl att se vad ska vi hålla fast om det här land som vi har gjort. Och jag vet, som du nämnde, Eisen, att som vi är fyra, som vi är emot det, som vi alltid har hjälpt mig att göra det, en spårna kan inte vad man vill ha. Äldre så alla sökande list, jag hade varit en 20% som sa att ja, vi skulle äldre så. Nej, här är det inte ordentligt samtidigt, tror jag, att vi har bruk för det, att komma samman och få en upplevelse, och inte minst att det tjauar hatt vi inte också, så hade vi hållit fast om det. Och jag vet att vi kommer få en god upplevelse på hur du gör. Vi ska bara ansa efter börnör och ta klara vid. Men okej, vi har haft några smittar, men du är inte så mycket sjuk och lycka väl? Nej, det har alltid inte. Det allra flesta är i sin kroppssätt. Och så det är att hjälpa väl att prata. Hver utslag det är, det är du inte svärre på. Det var inte det var det stora. Det var inte det positivt att det nästan inte kommer ut. Men att vi ansett kvar nörren och hålla bara vanliga avstånd och bruka som man säger, vitt och kyl, så råkar vi komma ihåg med alla stängsarna och få en annan upplevning samtidigt. Hvis vi så sammanbördar vi i fjöre, ja. Eller så kan man som tar vi här. Ja. Det var något, som man säger, nog så barbera. Det var ordentligt barbera och det var något vittjer av eisner i början om stängsarna att nu råkar man se det. Garage Ólasøkna som han nämnt där för att nu var det granna löjne som hade sin egen Ólasøke och så talte kommunen av stjald för att hålla sig Ólasøkna. Det är alltid inte vi skulle ut att röj och det var det emot det och det är det emot det så vi skulle föra det sammanhållet som vi alltid har haft men föra det sammanhållet så att vi kan få upplevningar och som sagt vi tre avsatt som ska till, men att vi kommer att hamna här, att det är huvudstävaren, att det är tjovarhattvin och att vi ska få en god upplevelse att ta oss för hemma. Några nytt som du är nervös för eller har särskilt en fokus och att allt ska rycka och som du vänster för att kanske inte rycka eller när det är särskilt så? Nej, jag har alltid inte bönnast att det är som så gott folk som vill höra om er. Vi har en nekv av oss när kan folk komma samman, ut och möter sådana här och ebeneser och andra ägstnö. Det är väldigt gott att samla nekv folk, jag vet det, särskilt här av vakterna. Och så vet jag att det är tonläggare och att som vi har här att han fyller av huset. Det kommer att rygga väl, jag vet det. Och det kommer att samla nekv folk. Jag hade jag vill säga att stora hatter hade jag på 10 sedan själv. Och så såg det alltså det där tar vi alla söker kore eller ja alla söker kore som är att upptracka och 10 neck för folk här ästne som samlas samman skrukong någon och i domkyrkna och nena där lagt oss på dem och kvinnor så jag hade att det ska nog komma igång. Kapprörelsen som man ser är ägla spännande i HR, så här har alltid en näckfack kommer att vara ägstna. Och Kaj är störst och rymligt. Och här ute är det, har vi körskola att säga, att det inte alls kan samta akkurat vid Måle. Men här är det alltid sett en 4-5 väldigt stora skärmar. Så du kan placera det akkurat under skärmen och finna vid kapprörelsen. Och alldeles att få stämningen vid att vara här ute. Så vi tar också om att det finns en häppan alltid här. Att du får upplevningarna och får ägstna, som man säger, i live, du är till steg. Hur snabbt var stavskärmar har du sett upp så till ett, eller färdigt sett upp? Nej, vi har varit 5 ut av kajösen till Ålandsökna. Och vi kommer att ha störst skärmar i samband med skruvgångarna om man hamnar kyrka.
Jag tror jag nu vi kikar på det, inte alla män som så. Och då kommer det här vara en större skärm och bara nedanför trapporna så att säga att det är verkligen lite vilt där jag så kunde att fylla vi här av trapporna vid godstannelserna och fylla vi att de tog som fyrfärs. Och det här är äkta positivt. I regnade jag sedan att få skärmen på sandet, det kan nog inte sända i vuxbåt men ganska i mot skallet så att nu Sverige för en räckva och till som man säger omläggande i alla 2-3 om nottena och nästa natt. Så det här har vi alltså stått till att kunna uppleva det här. Så det här färger vi då röjna på det här kipaisen. Passar nog så väl vid olympiaden nu samtidigt. Ja, det ser jag nämligen. Ja. Då vi tar omkring sådana föringar vi. Alltså. Ja. Men då är det ju att sätta honom bara framför trapporna av Ålasök. Det har rockat här vid en äggfalk här. Och då är man ju också att jag kommer väl om att få placera den lysande sylens. Så här är en äckre ting, men vi glömmer att komma till att en äckre folk kommer att hålla. Och det skulle alla vara hjärtligt välkomna till. Och inte minst att vi får en äckre gång till.